Hej, det är tjejen! Du, jag kan göra det mer, jag känner. Jag bara får ta lite bilder. Nej, jag vill inte. Jo, men jag har jättemånga tjejer jag vill göra detta. Jag vill inte. Bra, jag har fått tjäna jättemycket. Jo! Jag lovar! Inte. Jo! Nej, jag vill inte. Jävla helvete! Helvete! Och titta, en jacka som kan få på mig. Och Tim, titta, här sitter precis en av min koja. Ring polisen! Idag kommer till SOS. Hej, jag och min syster har hittat en blodig jävel på Triangelskogen i Helsingborg. Kan du skicka en ambulans och en polis? Ja, vi skickar så fort vi kan. Hej då! Ja, hej. Här är jag! Jag springer till tjejen här borta. Vad hände? Jag vet inte jag. Du, kan jag få den där jackan? Nej, det kan du inte. Men med kameran då? En kamera! Gå och ta den! Vänta. Våldtagen. Ja, jag lyssnar den.